saker som... Det här är lite att bryta ny mark. Och nu är jag först. Nu är det ingen annan som har gjort det här. Det finns inga regler för hur det ska bli. Forskarna på Albanova har ju valt ut de mest intressanta isotoperna. Oh, kolla vilket sönderfall den här har. Men kolla hur det låter. Det är roligt att tänka att det är ett band. En orkester. Joniserande strålning har olika typer av källor. Men framförallt så kommer den från atomkärnor. Vi lever i naturligt bad kan man säga av joniserande strålning. Det har ju aldrig egentligen funnits ett sätt att uppfatta strålningen omkring oss. Så att göra musik av den är en bild som vi faktiskt kan förstå är otroligt spännande.